Sukultur. Konstnären Caroline Pipping ställer ut i Helsingfors igen efter en paus på några år. Den här gången kommer hon till stan med en massa österländska följeslagare. Caroline Pipping har målat små akvarellguddor i 3 år. Och nu hänger de alla 1001 i Glaspalatsets galleri i Helsingfors. Men Buddha-utställningen är mer än så. Den är ett tredelat interaktivt bildkonstprojekt där publiken har möjlighet att måla sina egna buddor i workshoppar. Och dessutom ingår ett utomhusbildspel där alla 1001 buddor projiceras på Glaspalatsets vägg under dygnets mörka timmar. Jag tror att 1001 är en sån där österländsk helt enkelt liksom nummer för ofattbart mycket. Och heter det, inspirationen har jag fått från ett tempel i Kyoto där det finns 1001 kanonskallade. Men det är i princip också buddhafigurer som är 1001 med alla olika ansikten. Traditionellt så kan man ju säga att buddha förmedlar den frid eller den frihet. Det kärlek som vi alla längtar efter som är bortom så att säga, känslor eller tankar. Samtidigt så vill jag kanske lämna en öppenhet för var och en att uppleva de här buddhorna själva. Och själva komma underfund med vad det möjligt det finns. Min önskan har varit att man ska känna igen sig själv i de här. Eller någon kompis eller någonting. Men det ska bli en igenkännande faktor att man upptäcker det själv på det viset. Snarare än att jag tar om för någon vad det finns i det. För jag tror att det finns en möjlighet att uppleva det själv. Buddhan är ju formad i en sån här triangel, inte sant? Så det, rent abstrakt också, visuellt, så fungerar det som en rågivande form. Och sen ett smålände ansikte, you know, det smälter alla till slut. Vem gör inte? Vad vill jag säga? Kanske det finns kärlek, det finns fred, det finns möjlighet att vara sig själv. Att det finns plats för alla på den här jorden. Det finns det faktiskt. Utställningen pågår fram till den 18.